En ormliknande kropp, en sugande mun med ett tandat gap och med en 100 tänder gör mötet med neonögon oförglömligt för människor. Denna skrämmande vampyrfisk är en riktig dinosaurie eftersom den har funnits på jorden i nästan 400 miljoner år. I verkligheten är neonögon inte exakt fiskar utan primitiva cyklostomer som förekommer i sötvatten och saltvatten. De är inget annat än rovdjur med en längd på mer än en meter och en vikt på upp till 3 kilo. Under ett år kan ett enda neonöga konsumera upp till 20 kilo fisk. Deras livslängd är 5-7 år. Faktiskt är neonögon parasiter. De klamrar sig fast vid och genom fjällen, tränger in i kroppen på sitt byte och injicerar matsmältningsjuicer och antikoagulanter som blockerar blodkoagulering. Därför börjar fisk som fortfarande är vid liv att smältas och neonögon behöver bara suga i sig denna cocktail av inälvor.